Det här som jag håller i min hand, det är alltså en svenskutvecklad spårarhund. En självladdande hundtracker som vi snart kommer lansera på marknaden efter 1 års tid av arbete på spårteamet. Den är helt unik med sin solcell som laddar i både solljus och inomhus i lampljus. Och den laddar en Spora Pro som läggs inuti. Som då du kan följa din hund med i appen. Med Spora Hund så kommer du ha mycket bättre koll på var din hund befinner sig. Och med hjälp av appen så kommer du alltid kunna se enkelt och lätt var den är just nu. Skulle hunden också springa bort kommer du se appen var den befinner sig. Och den kommer också att ladda upp sig själv eftersom att den har en solcell på ryggen. Med det sagt så kommer du aldrig behöva vara orolig över att batteriet på hunden kommer att ta slut och att du inte vet var den befinner sig. Övergång!